jag såg skjuta på mig. Team Tommy och Bia här. Vad är de med en pansarvagn eller? Nej. Jag sitter med järnsikte här och B. Jag är så långt ifrån B som är bara gardisk. Jag har en sikte inställd på det. Ja, du vet bara att jag ska komma ut. Ja. Det är ju ett namn förr jag säger att du har ett IF. Yes. Missa! Så vann ett omme. På F. Fuck, kan vi inte komma upp? Oj, mista Bori. Jag som starkare på Tom. Den är liggen här nu. Hur mår det här det då? Är det då jag kikar på det? Vad är det? Kan du hända? Läcker snöjv och bättre. Jag fick det. Jag ändrar ju till det. Ser du? Ja. Jag träffar dig. Yes, bara ett mål! Nej, sakra! Fick han båda? Japp! Båda Tommyna! Järnsikt, klagar ni på järnsikt? Ja, ja, men vi var ju 20 meter bort och vi var ju inte 100 meter bort. Ska jag vara lite längre avstånd så ska jag ge den en eloge, men det var ju inte riktigt fittan långt bort. Ja, no, men det är still. Jaha, Tom, vann är den? Ja, det är en virblevind. Jag vet inte, det var med, jag är ovanför F-hurry. Det ligger era snabbt. Jag fick flax, men jag var ju ett flax. Nej, det är inte Tommy! Jag bommar headshot i båt. Van. Det var nästan en quickscope på med det. Ja, nästan, det var ganska snabbt skott i båt. Jag hinner bara få iväg ett skott. Han var nog ovanför F. Okej. Så bra snipe från den här bilen. Yes! Ja, parker lugn och ro bara. Tommy har tank. Tanken Tommy. Aha, kom den ut. Jaha. Just så. Här, för dig. Keep at them. We are winning this. Åh, nu börjar bytkarriär. Jag är bara en bra rikon. Vad är det mot det jag ska ut på? Jo då. Men hittar inte att han kom från höger. Nej, det är bara sidor nu igen. Ett leko med dig med TA alltså. Varierar lite. Samma ja, helvete ja, jag försöker inte det men... Men fittan vad han det är! Det är något vital är vitt och satans asshåll, en vitton i asshållet. Då. Nice, du tar upp mig. Headshot. Hjälp mig Ilgenberg! Hjälp mig Ingebrit! Oh boy! Wir werden einen V1-Luftschlag auf diese Position brauchen. Genehmigt. Unterwegs.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 plus en tank. Ja. Fick jag lite bättre kille till det här. 8. Boom! Nu har jag ju 5 där. Boom! Tankia. Oj satan, en stormtiger vai jo. Mä oon soittanut mei Antti tank saakka. Pikaboo. Igen då. Illa ställt där med bilen. Shit. Ja, det som var så bra. Det var jättebra. Du tank där. Hoppla!